Nej, det är fin. Korta ben. Ja, det är bra. Ja. Bara Arne får på sig sitt ändå, blir det nog bra. Alltså, ja, Arne, du får på dig ditt också. Nu är vi bra. Ja, vi tar den igen för att de ska göra benen med den. Det är där det krånglar mest. Tredje och fjärde, det är värsen. Ja. Nej, precis. Det är precis så här vi vill ha, men är det rum? Ja, jag tar det gärna bakifrån. Ja, jag vet. Dröm på dig. Då ska ni få Gills instruktioner, ja, perfekt. Det är inte perfekt. Jag har ju det. Det blir konstigt när du tar upp händerna till magen. Händerna med fötterna. Ska du ha stora rörelser? Stora rörelser. Jo, men det är inte att göra. För där uppe är ju era armar, så det kan inte bli så. Nej, så jättestora rörelser. Nej, inte det som är så stort, men det ska ju vara. Nej, det ska ju vara. Nej, jag vet inte. Jag har inte på en timme. Du har inte på. Men du har ju mig. Har vi med? Titta på mina armar. Jag sjunger med. Är vi klara? Ja, det kan jag. Jag kunde ha sådana här VR-glasögon och ha texten i den här. Som en dröm har det nu blivit. För det står ju redan skriven att vi två ska vara tillsammans, vi som lever i kollektivet. Resultatet efter valet blir ju rena idealet. Så för sossarna och centern blir många till antalet. Det är vi som nu regerar, i borgerligheten omkärerar. Har kommit in i skuggan, när alltså Thomas sig regerar. Men för att bli riktigt starka, vi glömmer inte näsan. Tillsammans skulle vi nå hela borgerligheten kväsa. Du och jag ska skriva fred, hästeri med all vår heder. Och en sur på politiken, eller kalabaliken. Jag för länge sedan vetat hur mycket jag än letar, att vi tror på varandra och inte några andra. Som en dröm av energi, för det står i redan skrivet att vi två ska ha tillsammans, vi som lever i kollektivet. Som är från landet, från brönfärgade vandet. Inför kampen vi på jorden, Österrike sa vår andet. Som en dröm har det nu blivit, där det står i redans livet. Att vi två ska ha tillsammans, vi som lever i vår. Som en dröm har det nu blivit, för det står i redans livet.
jag tillsammans med den för tio. Där är ni alltid på lite för tidigt. Med texten alltså. Jag försöker ju följa med er. Ja, men hon är efter er. Så att du följer med. Ja, jag vill ju det. Jag kör det. Ja. Men det var bättre nu. Va? Det var bra nu. Då vill jag ju ändå titta på det. kan jag få en liten sufflör också? Kan jag sitta här framme sen? Sparka på. Det ser otroligt proffsigt ut om jag sitter här. Eller också köper du såna där VR-glasögon de kan ha. Det är information den här låten, va? Ja. De får jag. Men det är bara en vi har här. Jag hör Vart har vi sista lampan då? Den sista lampan, du, jag kommer.